Hej och välkomna tillbaka till Thai TV. Jag heter Daniel Bergman. Idag ska vi binda en sån här liten goding. En marabotratt. Oh my goda. En riktig havsöringsdräpare. Lite East Coast style. Funkar garanterat bra även på västkusten. Vi har Marabou i bakänden och vi har en liten gummitratt här i fram som gör att den wobblar alldeles fantastiskt fint. Så vi kör väl igång. Flugan binder jag på en partridge-krok med väldigt stort krokgap. I det här fallet storlek 1. Den heter Attitude Extra. I med den i stödet. Så, där sitter den. Gummitratt. Brukar jag trimma till lite grann i bakänden. Så det blir som en liten vinkel så här. Sen trär jag på den framifrån. Bara för att det går. Och för att det är smidigt. Istället för att dra den runt. Hela krokspetsen och det här paketet. Så, det har blivit som en liten läpp om man ser på, i den här vinkeln. Och den vill jag ha på ovansidan. Då blir det allra bäst. Det gäller att få den här konen eller tratten lite rak tycker jag. Annars så blir det lätt att flugan skevar iväg åt olika riktningar när man fiskar med den. Så, läppen rakt uppe på. Fäst in tratten ordentligt med hårda varv. Lämna gärna lite utrymme till krokögat inuti tratten. Så, där sitter den bra. Sen ska vi få dit stjärten också. Nu linjer jag bak tråden till ungefär där hullingen på kroken är. Eller rakt ovanför hullingen. Ska vi ha Marabou som sagt var. Här kör jag en sån lite hint of orange heter den. Den skiftar nästan i lite rosa. Och för smidighetens skull så brukar jag använda mig av en magic tool när jag gör det här från Petersson. Trycker jag ner marabon i bordsklämman, klipper av överskottet på båda sidorna. Så, och så för vi över den i pappersklämman eller vad man ska kalla den. Så. Och klipper bort själva hackelstammen. Så, väck med den. Kan man även pilla bort lite sånt här som spretar åt alla möjliga håll. Sen för att få det här till en jämn smidig bunt så kör jag ett annat Petersson-verktyg. Ganska ny sak som heter, ja det är en stacker helt enkelt. Då sätter man in den i klämman så här. Så trycker man ner det. Så. Har vi allting samlat här i en jämn fin liten bunt. Det är väl en ganska lagom tuss det här tycker jag. Binder jag in det så att det pekar framåt. Så att om man säger överskottsmaterialet eller rotändarna av marabonen pekar bakåt. Och så tar jag och klipper bort det ganska kort här så blir det som en liten stubbe längst bak som gör ett fantastiskt fint jobb med att hålla upp marabostjärten så att det inte bara kollapsar och trasslar runt kroken och sånt. Fukta fingrarna lite grann och så tvingar jag det bakåt lite med bindtråden. Bara så det står ja, typ rakt upp till att börja med. Men sen ska vi in med
dubbing och ett sånt här litet syntethackel. Det är super long hair chenille. Kör den i, även den i en rosa ton. Rosa är ju riktigt hett på åtminstone Stockholmsöringarna. Binder in hacklet på undersidan. Undersidan sa jag. Så har vi det i vägen. Se så det sitter ordentligt. Sen gör jag en dubbingögla. Stänger öglan. Binder fast den. Och lindar fram tråden till där jag ska avsluta frugan sen. Sen ska vi ha en spinner, eller en dubbing twister. Vi sätter in i dubbingöglan och hänger undan så den inte är i vägen. Sen ska vi ha lite kropp på den här och det kör jag av sån SLF Prism i Pearl. Tycker jag blir jättesnajsigt. Det finns ju många olika sätt att få in dubbingen på en kropp, men just jag vill ha lite volym på de här flugorna på kroppen, så då kör jag att jag spinner in det i en ögla. Och då vill jag få till så att de här fibrerna i dubbingen ligger på samma led. Och det blir ju då typ 90 grader mot tråden i dubbingöglan sen. Man kan ta ganska mycket, för jag ska vara rätt tuff mot den med borste sen. Så det försvinner liksom lite grann under resans gång. Så där börjar vi få en lämplig längd. Kom igen. Där. Det hänger ihop hyfsat bra det här, så det är ganska enkelt att lägga in det i dubbingöglan. Så. In med det. Så. Se till så att det mesta av materialet är i själva öglan då. Ser ut någonting sånt där. Sen sätter vi lite fart på det här. Då kommer ju Marabon att tvinna in sig lite i öglan, men det gör inget. Stryker bort den bara. Tvinnar rätt hårt. Nu ser det rätt välspunnet ut. Den oumbärliga hamsterkardan. Borsta på det här ganska ordentligt så fibrerna blir så långa som möjligt ut från själva dubbingrepet. Sen är det bara att börja linda. Utan att binda ner marabon. Så nu börjar vi närma oss själva materialet på öglan. Med dubbingen här nu så ska jag tvinga ner den här marabostjärten här. När jag har gjort det så börjar jag linda dubbingen framåt samtidigt som jag stryker den bakåt. Gå fram lite med tråden. Så. Lägger sig fibrerna lite på varandra och sånt här, men det kan vi bota sen när vi ska göra avslutningstouchen med dubbingborsten. Binder vi av det här ordentligt, se till så att det inte kan gå upp när vi ger på det här med borsten sen. Så är det ju lätt hänt att man trasslar in sig lite grann. Så.
i dubbingtvisten. Så. Nu sitter det som berg. Då ska vi framåt med superlånga hacklet. Kanske 4 varv eller någonting. Blir ganska lagom. Så. Och så ett varv som går hela vägen runt längst ifrån. Titt så fint det blir. Spretigt och dant. Då trimmar jag av. Helst utan att trimma bort för mycket fibrer. Så. Någonting. Vill jag ha att de här syntet... fibrerna pekar bakåt så jag inte binder in dem. Och så avsluta med en whip finisher längst fram. Så, räcker. Dra åt lite grann, men inte för hårt. Drar man åt för hårt med den här tunna, starka tråden så är det väldigt lätt hänt att man kapar gummit i konen. Kan man ju alltid ta lägga en liten droppe lim på slutet för att verkligen säkra upp hela paketet. Det gäller att inte få för mycket lim på själva tratten här bara. Då kan det styva upp den. Så, det räcker gott och väl. Okej, avslutningstouchen med kardan. Borsta. Misshandla den riktigt ordentligt så det blir spretigt och fint. Så. Och sen för att den här ska gå optimalt i vattnet nu. Då brukar man få trimma till den lite grann. Tratten. Nu tar jag en sax. Och försöker klippa den här. Jag kortar ner den lite grann så att den blir kanske 2 mm kortare någonting. Och se så att den är rak i jämförelse med krokskaftet så att det är typ 90 grader så här. Och så trimmar den lite till på undersidan. Det sänker hastigheten lite på wobblingsrörelsen. Och där har vi den. Trattfluga. Ruggigt effektiv i den här ljusrosa varianten, men även vita och oliva och dylika färgkombinationer funkar alldeles förträffligt. Så ut och ta en öring nu. Tack för mig.